Ja, jag sitter här med ÖB, Mikael Bydén. Varmt välkommen. Tack så mycket för det. Suttit ett halvår på posten nu. Jag tänkte i veckan då när jag förberedde mig för att du skulle komma så läste jag om det här toppmötet mellan NATO och Ryssland, det första på 2 år. Det var ganska uppenbart att det råder iskyla mellan de här två länderna, eller mellan de här två militära supermakterna får jag väl säga. Och mitt i allt detta finns Sverige på något sätt. Vi påverkas ju av det här i allra högsta grad kan vi säga. Vi ska prata mycket om det tänkte jag, Mikael Bydén, men också lite grann om hur temperaturen är på det svenska försvaret som har varit under lupp ganska länge. Varmt välkommen. Tack så mycket. Ja, håller du med om det jag sa, iskyla och att vi befinner oss mitt i allt det där? Jo, men exemplet du tar upp är ju väldigt talande. Om man ska se det positiva, det är ett steg i riktning att ha åtminstone en dialog, att kunna prata med varandra. Det är ju steget framåt. Men sen är det kyligt och det här är ju drivet utav utveckling i Ryssland. Ett Ryssland som satsar stora ekonomiska summor, det vill säga en stor försvarsreform. Man bygger militär förmåga och det allvarliga i det är ju ett agerande. Mm. Ett agerande som vi ser i vår absoluta närhet och som vi har sett med annekteringen av Krim och agerandet i östra Ukraina som exempel. Mm. Vi ska ta och lyssna på vad NATO-chefen Jens Stoltenberg sa efter det här mötet. Jag tycker det illustrerar ganska väl hur stämningen ser ut just nu. Vi kollar. Mm. Everything NATO does, and also of course in the Baltic region, is proportionate, it's defensive, and it's fully in line with our international commitments. And what we are doing is that we are responding to the substantial military buildup of Russia. Ja, det var Jens Stoltenberg det, och det är ju ord och inga visor. Absolut. Tycker jag. Håller du med honom eller? Jag kan inte annat än hålla med. Vi har ju följt utvecklingen i Ryssland väldigt nära. Vi har ju gjort det egentligen i alla år. Och det vi har sett de senaste åren, det talar sitt tydliga språk. Och det finns ingen anledning att ha någon annan uppfattning än det Stoltenberg uttrycker. Mm. Vi ska titta på en karta också innan vi pratar om det svenska försvaret. För det var ju förra veckan eller förra igen så var det ett ryskt stridsflyg. Vi har kartan här. Inte så där himla många mil från svenskt territorialvatten. Det var en amerikansk kryssare som var ute och då dyker två ryska stridsflygplan upp så pass nära så att det nästan känns som att de är på väg att köra rakt in i... Nej, men inte riktigt så nära, men väldigt nära. Och det fångas på bilder här också. Och det här togs ju som en stor provokation. Det här är ju som jag sa inte så där jättelångt från svensk territorialgräns. Hur känns det? Återigen, det här är ett exempel. Vi har våra egna. Vi har sett det här under de här senaste åren. Där ett aggressivt beteende, provokativt beteende som i värsta fall kan leda till någonting mer. Det är ju dels det ryska uppträdandet, det aggressiva uppträdandet. Och sen har det här dragit också till sig då fler aktörer i området. Det vill säga fler som är här och delar på ansvaret, säkerhetsansvaret för Östersjön. Och det i sig ger ju då de här tillfällena där det kan bli en incident, medvetet eller omedvetet, som i sig kan trappa upp, som kan göra att det händer någonting mer, att det blir en okontrollerad situation. Mm. Har du någon bild av varför Ryssland gör som de gör? Vad är din bild av varför? Ja, alltså det finns flera förklaringar. Mm. Dels så är det man sänder signaler med det man gör. Man har ett budskap och vill tala om någonting. Vi har ju själv sett ageranden kring vårt signalspaningsflygplan. Vi har sett ageranden, flygningar utan transponder, det vill säga att flygplan som inte vill synas på civil flygtrafikledningsradar. Ibland kan man tro att man inte förstår vad man gör, men jag tror inte att det är så enkelt. Det är att sända signaler och visa någon form av uppfattning att vi vill inte ha er här, vi vet att ni är här och vi vill att ni kanske vänder om och går åt något annat håll. Mm. Vill man sätta lite skräck, lite respekt också genom sitt agerande? Det är klart att det är så. All typ av agerande är att sända signaler. Själva så är det ju så nu när vi bygger mer militär förmåga och vi gör det själva och vi gör det med andra, så är det också att sända en signal att vi är medvetna, vi är beredda att ta vårt ansvar och hit men inte längre. Mm. Men det här aggressiva uppträdandet, jag har mycket svårt att förstå varför man gör på det sättet. För risken är stor att man får en händelse som genererar någonting mer. Mm. Det är stora risker med det. Ska jag ta och titta på en karta till. Vi ser här, om du vänder dig om så ser du Gotland. Och det blir ju ganska uppenbart att det där ligger ju verkligen
Ja, det ligger ju mitt i allt det här kyliga, så att säga. Mitt i allt det här ishavet som det är just nu mellan Ryssland och NATO. Hur håller du det för helt osannolikt att Ryssland skulle landstiga på Gotland? Det är ju så här att bedömningen, försvarsmaktens bedömning idag, det är att det finns inget övergripande eller överhängande militärt angreppshot. Och det jag menar med det är att det finns ingen militär aktör som isolerat skulle genomföra ett militärt anfall mot Sverige. Vi har svårt att se det. Mm. Det är inte logiskt. Men man ska komma ihåg att vi varje vecka ofta är ju på... vi är påverkade av någon form av ageranden. Det kan kallas för informationsoperationer, påverkanskampanjer, det kan vara underrättelseoperationer. Det plus det som händer över Östersjön, det vill säga direkt militära ageranden, det gör att situationen är komplex. Den är oberäknelig och saker och ting kan hända. Mm. Och Gotland ligger ju och ger stort intresse såklart för Ryssland. Det är som precis som du säger, det är bara att titta på kartan så inser man Gotlands strategiska betydelse i det här området just nu, med en stor makt i öster som börjar, som agerar och som har ambitioner. Och vi andra då som tar ansvaret för säkerheten över Östersjön. Det gör vi tillsammans med andra länder, vi gör det tillsammans med andra organisationer. Nu ska vi ju placera, jag tror det är nästa år, är det 300 man på Gotland? Mm. Och vi har inte haft militärkraft där på, är det 10 år eller något sånt där? Ja, i och med den förändring som skedde under ett antal år, så någon stor permanent representation har vi inte haft. Men vi har ändå haft hemvärn kvar på ön. Men nu bygger vi upp i samband med det uppdrag som nu är givet i det nya försvarsbeslutet, så kommer vi här, och vi har påbörjat den resan. Vi bygger upp det successivt. Vi rekryterar soldater, vi utbildar soldaterna och vi bygger infrastruktur. Så vi kommer att ha en tydligare representation på Gotland än vad vi haft på många år. Mm. Och det är positivt. Som en direkt konsekvens av läget, får man väl säga också då, va? Absolut. Ja. Förre ÖB-Sverker Göransson varnade för något år som att vi skulle stå mot ett angrepp kanske en vecka eller något sånt där. Inte ens det. Håller du med om den bilden? Jag tänkte att du skulle prata om svenska, hur försvaret mår, så att säga. Jag förstår precis. Och om man då sätter det i en kontext. Det är några år sedan min företrädare uttryckte det. Det är åtminstone 3 år sedan. Han gjorde det i ett specifikt tillfälle, i en specifik scenario där Sverige skulle stå helt ensamma och vi blir då utsatta för ett väpnat angrepp. Världen är inte så enkel. Och säkerhetssituationen är definitivt inte så enkel. Utan det vi ser idag, det är ju en rad nya hot och risker där vi är under påverkan, precis som jag sa. Det går inte att se det här tydliga scenariot. Nu ska vi komma ihåg att nu bygger vi mer militär förmåga. Det är givet i uppdraget och vi gör det tillsammans med andra. Mm. Och när jag säger tillsammans med andra, så är det andra länder, de nordiska länderna, Finland först. Det är de baltiska länderna, det är de länder som finns kring Östersjön. Och NATO, USA, ska jag säga också. Organisationer som EU, FN och inte minst då NATO, som är viktiga för oss. Tillsammans innebär också att vi bygger det tillsammans med samhället och övrigt, andra myndigheter. Mm. Det är ju det som gör att vi nu ska möta det här. Så att prata i termer av dagar eller veckor, det är fullständigt ointressant för mig. Vi gör allt vad vi kan för att möta alla typer av angrepp, oavsett vad de är för någonting. Och det gör vi tillsammans med andra. Men ser det bättre eller sämre ut idag då, jämfört med det här scenariot för några år sedan då? Ja, men det ser bättre ut idag, eftersom vi har ju längs resan här och under hela min företrädares period jobbat hårt med att bli ett starkare försvar, att öka den militära förmågan, att öka och fördjupa våra samarbeten. Så det ser bättre ut. Mm. 10,2 miljarder har ju regeringen och tre borgerliga partier enats om, så att säga, skjuta till de kommande 5 åren. Då. Räcker det? Det räcker till det uppdraget är satt. Och nu är det mitt ansvar tillsammans med Försvarsmakten att se till att använda varenda krona. Att vi ska se till att nyttja varje soldat och varje sjöman och den utrustning och den materiel vi har. Både det vi har idag och det som kommer till. Du hade gärna sett mer kanske? Så länge som det finns en balans i uppdraget och de resurser jag har, så kommer jag se till att lösa det. Man kan prata om olika perspektiv. Här och nu, se till att lösa det här uppdraget, att bli starkare. Det är ett perspektiv, det kommer vi att göra. Under den här perioden så är det oerhört viktigt att vi är uppmärksamma och att vi är beredda att justera, att prioritera om det skulle behövas. Alltså en förändrad omvärldssituation. Och inte minst så är det väldigt viktigt att vi är
relevanta över tiden. Det vill säga även efter försvarsbeslutsperioden så måste vi stå starka. Och idag, om det inte tillförs mer där framme, då kommer vår operativa effekt att vika. Mm. Du, om någon månad så ska riksdagen rösta om något som kallas för värdlandsavtalet då, som ger NATO rätt, om jag har tolkat här rätt, att placera trupp på svensk mark om de får en inbjudan. Är det ungefär rätt tolkat eller? Det är helt rätt tolkat. Är det bra eller dåligt? Jag kan bara säga att det är positivt. Det är inget land eller ingen militär som kommer hit utan att vi har fattat ett medvetet beslut i det i landet. Så att säga. Men det fina med det här avtalet är att vi underlättar rutinerna bakom administrationen så att när vi väl vill genomföra en övning tillsammans med en eller flera länder, då finns det finns en förberedd administration bakom det. Vi kommer att vara bättre förberedda för vi vet vad som behövs. Att ge och ta emot stöd, det är en av de grundläggande delarna som vi jobbar hårt med just nu. Jag har ju pratat i många år om Sverige verkligen är neutralt eller inte. Och du pratar ju mycket om samarbete med både andra länder men även NATO och EU och så vidare. Det känns ju nästan ibland som ett skämt att påstå att vi är neutrala fortfarande. Alltså neutralitetspolitiken som sådan, den har vi ju lämnat. Men vi är militärt alliansfria, det ska vi komma ihåg. Det vill säga vi är inte en medlem av NATO som ett exempel. Nej, men vi har lämnat neutralitetspolitiken, säger du? Ja, alltså vi i och med att vi är med i EU som en del av vår säkerhetspolitiska lösning. Vi är partner med NATO, vi jobbar väldigt nära länderna i vår absoluta närhet. Så det är klart att där sitter vi ihop. Och igen, den säkerhetspolitiska lösningen handlar ju till del om att jobba med andra. Att säkra vår framtid här i samarbeten. Kan du förstå, om man försöker se det från någon annan sida, kan du förstå att Ryssland och sin sida kan känna sig lite, ja, inte hotad eller lite provocerad när man märker att, som du pratar om, det byggs allianser och så vidare och de har sin gräns och så vidare. Kan du förstå att de känner sig provocerade och hotade? När vi bygger den starkare försvarsmakten och vi gör det tillsammans med andra, då sänder vi väldigt tydliga signaler. Vi tar ansvar för säkerheten i vår direkta närhet, det vill säga över Östersjöområdet. Och vi är beredda att göra det i andra delar av världen. Just nu är vi i Mali, vi är utanför Somalias kust, vi är i Afghanistan och vi är i Irak. Det gör ju att vi sänder signaler för att faktiskt vara... Vi ska vara stabiliserande. Mm. Men kan du förstå att de känner sig... Hur de känner och hur de tolkar, det måste man fråga dem om. Vi sänder signaler att vi är beredda att ta ansvaret, hit men inte längre. Och om det skulle vara provocerande, det... Jag stuntar du i. Det var du som sa. Ja, precis. Men du, en sista fråga bara. Kan du nämna någonting som skulle sätta situationen i ett ännu värre läge eller ännu mer dramatiskt läge än vad det är nu, som skulle få Sverige agera på något sätt? Förstår du vad jag menar? Vi har varit lite inne på... En av riskerna, det finns flera. Men det är de här agerandena över Östersjön som jag tittar på och som skulle kunna generera och tända någonting mer. Det vill säga, oavsett om det är medvetet eller omedvetet, men det kan generera en situation som eskalerar den redan spända situationen vi har där ute. Mm. Och idag har vi då totalförsvar snarare än vad vi har haft innan. Och idag pratas mer om det, så att säga. Och jag läste någonstans att över hälften av svenskarna vill se en allmän värnplikt igen. Mm-hmm. Sista frågan, är det någonting för Sverige att återgå till allmän värnplikt? Kom ihåg när vi lämnade värnplikten och vi vilade plikten här ett tag, då gjorde vi det för att vi behövde anställa frivilliga soldater och sjömän för att vara utomlands. Ja. Och nu ser vi ju... att vi har en annan situation. Nu är vi hemma här igen. Vi behöver ha ett personalförsörjningssystem som håller över tiden. En mix av frivillighet och plikt skulle kunna vara någonting. Vi ser det till exempel i Norge. Du utesluter inte att man går tillbaka till värnplikt igen då, delar av det i alla fall? Jag har väldigt svårt att se att vi skulle gå tillbaka till den värnplikt vi hade i det systemet. Mm. Men jag säger det igen, ett hållbart, flexibelt personalförsörjningssystem som inkluderar frivillighet som i grunden är bra och plikt, det tror jag inte skulle vara helt fel. Mikael Budén, ÖB, tack snälla för att du kom hit idag. Tack så mycket. Jag önskar dig en fortsatt trevlig helg. Tack.